inte långt ifrån att Mosegård Harder hittar. Ja, bra spelat, och här är det 1-0. Dåligt ingripande från Marlene Sjöberg och Fanny Lund i målet. Och visst är det Stina Blackstenius som är framme. Noll redan efter 2 minuter drygt spelade. Vilken smakstart för hemmalaget. Och visst är det Stina Blackstenius. Titta här. Blackstenius spelar inte Mosegård Harder. Snabbt med vänstern. Och 13:e målet för säsongen, ett faktum. Vinner boll igen. Här kommer 3-0 och det är återigen Pernille Mosegård Harder som gör sitt andra mål för kvällen. Ja, hon är riktigt giftig. Till Minde, Mosegård lägger hon till med vänstern och så fumlar hon in den. Oj, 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 Fanny Lund. Det där är det andra målet som du får ta på dig. Ett hattrick av danskan Pernille Mosegård Harder. Och hur såg det ut då? Jo, så här. Minde spelar in den. Det finns en yta där för Mosegård att röra sig på. Stöter upp för sent från mittbacken och det där är... Ja, under all kritik får man väl lov att säga.